I ett slutspel kan det bli sent. Man vet liksom inte när matchen tar slut. Men det är inga problem. Vår obemannade matbutik ICA To Go har öppet dygnet runt. Välkommen, önskar Christer med personal. Förklara djungelhockey. Djungelhockey, det är ju som det är då i djungeln. Ganska fritt, det är djungelns lag. Man får göra vad man vill. Det finns inte en regel i stort sett. Och sen är det ju alltid så att när Pelle leder, då blåser han oftast av. Okej. Okay. Vad jag vet än så länge jag har sett det här så har inte Pelles lag förlorat. Så det är väl det. De kör ju antingen till klockan 4:30 i eftermiddag eller så kör de till 11:22. Det beror på. Så, det men är en väldigt viktig del en match då, har jag fattat. Ja, det är det ju. Det har man ju gjort några sådana matcher i sitt liv. Att man har kört lite djungel. Så att det tillhör ju förberedelserna till match. Gör det ju. Viktigt, eller? Alltid skönt att Pelle inte får vinna. Tänk att han hamnar i fokus på det här. Ja, snackat det hela tiden. Ja. Det är viktiga djungeln. Ja, det är det viktigaste spelet liksom, på isärningen. Alltså. Ja, det är så. Det gick in bra idag, såg jag. För ditt lag. Ja, nej, men så är det ibland. Ibland förlorar man, ibland vinner man och så länge man är oftast på vinnersida så är det helt okej. Det finns en teori bakom det där jag har fått ifrån en säker källa att du blåser av när ni har vunnit i ett lag. Är det sant? Ja, eller när jag har gjort mål brukar det vara också. Är fortfarande nervös? Ja, så in i bomben. Varför då liksom? Att det ska bli bra. Att vi verkligen alla hakar på och kör. Nej, det är pirrigt. Det är jättepirrigt. Ja, vi får se. Ja. Vad är klockan då? 15:44. Ja, herregud. Ja. Ja, vi har gjort vi har testkört i alla fall. Så ja, att det, då så. Rök i lungorna. Perfekt. Slutspel, då dyker det upp. De gamla rävarna. Läget, Niklas? Så tinar man upp. Nej, men jättebra faktiskt. Det här är, precis som spelarna såklart, de som har lirat ett tag, så tycker man att det här är lite extra roligt faktiskt. När, och framförallt när det blir en matchserie mellan Frölunda och Färjestad. Det är ju världsklass alltså. Det längtar vi efter. För er som är utanför, varför är den så speciell? Historiken tror jag. Jag gillar ju när det finns någonting att titta tillbaka på. När man var osams tidigare, två framgångsrika föreningar i modern tid. Och jag vet inte riktigt, jag tror båda liksom lagen har en spelstil där man vill spela lite hårt. Det finns en del riktigt halvkriminella linjer i båda lagen som jag gillar. Och med hockeymåttmätt, så att jag tror att det är bra. Det kommer att vara fullsatt i båda arenorna. Jag tror hela hockeysverige väntar på den här serien. Ja, det är nästan lite synd om Örebro och Timrå idag. Jag har inte läst en rad. Nej, men lite så. Det kommer ju såklart... Lokalt blir det hur stort som helst också. Det här är lite mer av riksintresse får man nog säga, utan att ta udden över någonting annat. Så att, nej men jättespännande. Så tycker jag två stycken tränare som har ganska starka profiler. Thomas Mittell kom in i fjol och var sjukt skicklig, tycker jag, matchar sitt lag. Och Roger Rönnberg har ju ett jobb att göra, men ändå är så i Frölunda liksom. De har ju börjat spela lite mer taktiskt och sådär. Så jag förväntar mig lite vassa, griniga uttalanden av våra tränare också. I bristen på ett Stockholmsderby, är det här den största hockeyfighten vi har i Sverige idag? Oh, bra fråga. Leksand Brynäs hade kunnat vara det om de hade lite högre upp i tabellen. Hade kunnat vara åtminstone hacka. Rögle Malmö är ju samma sak. Det är två lagen, det är ojämnt mellan de två. Nu är båda lagen ett bottenlag. Så att definitivt just nu är det liksom det starkaste derbyt. Så är det. Vem går till semi? Åh, fy fasiken alltså.
Nej, alltså, jag tror det blir 7 matcher till att börja med. Jag hoppas det blir 7 matcher. Och sen så, nej, men jag tror nog lite mer på Färjestad faktiskt. Jag får nog säga så. Även om man saknar någon liten lite tuff spelare där framme. Det ska bli spännande att se vad Mittell får ut av gänget. Men jag säger Färjestad i 7. Lindström, är han mer i match? Vilken Lindström pratar man om? Ja, han konståkningskillen. Konståkningstränaren där, Lindström. Alltid lite solbränn inför varje slutspel är Sanne Lindström solbränn. Tänk på det. Åker strategiskt iväg, kommer in fräschast av alla. Det slår aldrig fel. Aldrig fel. Påfäng. Påfäng det redan här. Var är du får färg? Vad säger du? Var är du får färg? Karlstad. Ja. Exakt. Det är det alla har varit. Där solen skiner, var är det någonstans? Jo, i Karlstad. Ja. Annars? Ja, bra. Slutspelsbubblan, det är roligt. Det är ju mycket matcher. Bra puls och ska bli väldigt kul med den här matchserien. Ja, du har väl spelat den här för själv. Liksom, vad är det som gör den här kryddan? Jag har ju aldrig spelat slutspelsmatcher mot Frölunda. Man tänker att det är en rivalitet, men de har inte mötts sedan 2008. Ja. Vilket är så här, var det så länge sedan? Men matcherna speciella, ja, det är just men inramningen ska jag säga. Alltså att det är intressant, alltså du bara vet det. När du kliver in i Färjestad eller Frölunda så vet du att det här är matcherna. Det är matcherna som gäller någonting. De tycker du inte om helt enkelt. Jag tycker om de matcherna. Ja, men som spelare, du tycker inte om dem. Du inser det ganska snabbt när du kommer till respektive förening. Och sen under mina år i Färjestad så möttes vi dessutom i 2 utematcher också. Som var lite sådär, det var ju tävling. Men det var också lite sån här spektakel om man säger så. Och, men det var en häftig upplevelse. Fråga Niklas vad han trodde. Hur går det här? Ja, singla slant. Men jag har sagt att Färjestad vinner. Jag håller dem så lite förut. Jag tycker de har spetsigare, lite bredare lag. Sådär. Så att det är väl, lutar väl lite åt dem. Men det, ska bli, det här blir den mest ovissa serien tror jag. Thank you.
Berg. Sin comeback alltså. Och det är irriterat Lindbom på Linus Johansson. Retur ut i banan, läget. Lukas Forsell till 1-0 Färjestad. Greco för Innala. Här kommer ytan kanske. Innala med skottet. Tomkins släpper ingen retur. Håller i ett riktigt läge. Och så hettar det till igen där framför. Dessutom Hasa. Vindertjek lyckas sätta upp och det kommer 1-1 till Joel Lundqvist. I sitt sista slutspel så tar han Frölunda in i kvartsfinalet. Frölunda 3 mot detta får de med sig. Louis Eriksson har med sig Rosseli Olsen, norrmannen i det här läget. Och det kommer 2-1! Lennström, Forsell. Ja, där framför finns alternativen och kommer kvitteringen! Joakim Nygård till 2-2. Patrik Karlsson får sig tryckare. Linus Johansson är det som är där och vinner duellen. Hittar upp i backläge. Lennström med skottet. Returen ut i banan! Och vem om inte Lukas Forsell! Wow. Ja, inblandad i alla tre Färjestad-mål när Färjestad vänt tillbaka. Adam Johansson, Expressen här, alltså på oss idag. Vad säger du om första kvartsfinalen? Otroligt häftigt. Jag ska prata med några kollegor här att det är nog säsongens bästa match faktiskt om man tar in allting. Den hade ju alla ingredienser med tempot, frenesin, spelet på isen och sen alltså publikupplevelsen här i Karlstad. Tänkte på fjols finalserien mot Luleå. Det var ju på samma nivå nu så det var hur coolt som helst. Ja, vi fick en idé. Vi var lite nervösa att det inte skulle gå hem, men det gjorde det faktiskt. Vi var nöjda där, tror jag. Du tänker på introt? Ja, alltså det var 5 getingar. Ja. Jag jobbar ju för Express. Jag måste jobba med getingar. Nej, jag tyckte det var hög klass på det. Ja. Det var det. Ja, vi säger så här då. Hade det varit en seriematch hade vi spelat 3-3 då i 45 minuter. Du tänkte förlängning eller? Nej, jag tänkte mest på att det togs ingen utvisning idag. Ja, vi hade ju ett matchstraff i och för sig. Ja, det hade vi. Borgman där som... För övrigt. Ja, men jag tycker faktiskt att domarna gör en riktigt bra match. Alltså de håller det på en ganska bra nivå genom hela. Jag tycker att de ska ju höja det några snäpp när det blir slutspel. Det här är ju trots allt inte en grundseriematch. Så att jag tycker faktiskt om man tittar till kvalmatcherna. Jag har bevakat också Malmö-Brynäs och varit på en annan kvartsfinal. Så tycker jag att domarna hittills har varit riktigt, riktigt vassa. Så att det förtjänar de att höra också med tanke på hur mycket skit de får. Jag säger så här, jag tror inte Karlstad-publiken håller med dig riktigt, men det så kan det vara. Nej, men man ska ju vara enögd, va? Alltså, det hör till. Ja, och jag menar, är det en 50-50-situation, då ska det skrikas filmer åt det ena hållet. Och är det en puck som egentligen inte man ser att den är inne, då ska det ändå skrikas att den är inne. Så att jag förväntar mig det av alla hemma supportrar.
Vad tror du händer på söndag i Göteborg? Blir det likadant eller blir det någon annan typ av match? Tror du? Jag är lite ledsen över att jag missar den faktiskt. Men jag tror att det kommer bli exakt likadant. Så det kommer att vara lika tajt och trångt och det kommer att vara hetskt där ute. Alltså jag menar så här, ser den första matchen ut så här med de här två lagen, då kommer det bli ännu värre i match 2, i match 3, i match 4. Så jag hoppas att det blir 7 bataljer av det här. Men brukar inte lägga sig här tag? Man liksom pissar revir i början så här. Jo, så kan det faktiskt vara. De tråkigaste matcherna är ju kanske tredje och fjärde om det blir en lång serie. Mm. Så att du har någon poäng i det kanske att det, man vill liksom visa att det här är vi i den första matchen och liksom, som du säger, pissa revir och kanske också liksom, men vad man, brukar man säga, investera i matchserien, då ja, det blir det populärt gjort, uttryck. Ja. Va? Vart tror du att det tar vägen då? Men jag håller ju Färjestad som favorit där. Jag har sagt 4-3 inför, jag står fast vid det faktiskt. Sen finns ju den här Joel Lundqvist-aspekten i det också. Att Frölunda-spelarna, de spelar verkligen för honom att han ska få avsluta med ett guld. Så att det ska nog inte underskattas i det här. Men hoppas på 7 matcher, jag tror på 7 matcher och jag tror på att Färjestad tar hem det. Mm. Blir det för gött? Skitmacka. Bra där. Laddar vi på? Ja. Men vad har du för reflektioner sen igår då? Ja, jävligt skönt att vi vann. Ja. Det är ju det går ut på. Men sen så har vi ju pratat om att vi behöver göra vissa saker lite bättre. Vi tycker väl inte att vi gör vår bästa match. Utan det finns grejer som vi måste göra bättre. Vi är lite illa ute en sväng och men vi red ut och då vi har 1-0 och det är det vi ville såklart. Men som sagt, vi behöver bli lite bättre på vissa saker. Du, när du kliver in där på sidan igår och till det här dånet som var där ute igår, hur känns det? Ja, dels får man lite flashbackar från förra året, men, ja, men jäklar vilket drag. Alltså. Det är jäkligt häftigt. Spelarna, det hjälper ju. Det blir ju som en extra spelare. Det är grymt coolt. Hur var det att åka in till det här typen av intro igår? Det var ett jävla drag var det. Det var riktigt mäktigt var det faktiskt. Och måste ge cred till publiken som sjöng genom hela matchen tycker jag. Och inte bara på intro så det var magiskt var det. Verkligen. Lättare att spela eller alltså förklara hur det är när man säger att det ger energi. Ja, men det blir ju så fort en tackling eller en snygg passning eller en snygg dragning så då hör man ju publiken extra mycket och när vi får långa anfall då blir det också liksom man får väldigt mycket energi av det. Det var väldigt bra och viktigt också. Det hjälper oss verkligen att vinna matchen igår. Ja, nu har vi 1-0 då. Åker ner i morgon till Göteborg för match 2, vad tror du om den? Vad blir det för skillnad? Eller blir det någon ens? Det blir väl ingen skillnad förutom att de flesta kommer att heja på Frölunda istället för Färjestad. Men jag tror det. Ja, exakt. Men det blir en kul match, kommer att vara tufft också. Men vi har väl gjort klart för oss vad vi ska göra och för att ge oss själva de bästa möjligheterna att vinna där nere. Eller? Ja, det var bra. Ja, bra. Jo då, här är det fortfarande öppet.